Välkommen till Rapport. Betygen i svenska skolan är oförändrade jämfört med vårterminen förra året. Detta trots pandemi och distansundervisning. Och det visar ny preliminär statistik från Skolverket. Enligt myndigheten är det ett tecken på att svensk skola klarat av undervisningen i pandemin väl. Men snällare betyg kan också vara en orsak. Man kan ju misstänka att det är mer snällbetyg. Att läraren tänker att det är bättre att fria än att fälla i sånt här läge. Så att när vi talar om kunskapstapp så är det viktigt att följa upp framöver vad det är för kunskap elever faktiskt har med sig. Inte låta sig nöja med att betygen ligger kvar på samma nivå. Trafikverket får i uppdrag att planera för en enorm infrastruktursatsning i norra Sverige. Nämligen Norrbotniabanans sträcka mellan Skellefteå och Luleå. Notan för banbygget är ännu oklart, men preliminära bedömningar pekar på 10-12 miljarder kronor enligt infrastrukturminister Tomas Eneroth. Byggstarten för banan är planerad mellan år 2022 och 2033. Det är ett historiskt beslut och det har väldigt stor betydelse, inte minst i dessa tider när det görs så stora investeringar i norra Sverige. Jag tror att vi allihopa känner till Northvolt, Green Steel, Hybrid, LKAB, stora investeringar. Det är investeringar med över 1000 miljarder som görs nu i norra Sverige. Då behöver också vi följa upp med infrastrukturinvesteringar. Vänsterpartiet fortsätter uppåt i opinionen och når nu sin högsta notering på väldigt länge. Ja, det visar den senaste opinionsundersökningen från Novus. Sommar och sol och inga större förändringar vad det gäller opinionssiffror. Ja, så brukar det vara. Men i år finns ett undantag. Vänsterpartiet har gått starkt framåt den senaste månaden och har nu 13,3% enligt den senaste Novus-undersökningen. Det är en jättestor ökning på så kort tid och det är historiskt bra för Vänsterpartiet. Jag tror vi behöver gå tillbaka 20 år i tiden för att se så bra siffror för oss. De har lyckats få fokus på sina frågor. De har visat att de är en aktör att räkna med. Och de har också lyckats visa lite mer att det finns vänsterfrågor som faktiskt behöver lyftas. Vänsterpartiet har också varit med och skapat den här politiska turbulensen som vi har sett under sommaren. Lönar det sig att bråka? Ja, man måste bråka om viktiga saker. Man ska inte bråka om skitsaker. Men jag tror att det folk uppskattar med Vänsterpartiet är att vi tar strid när det är viktiga saker som står på spel. En läkare i Göteborg döms för bland annat bedrägeri och grovt osant intygande efter att flera gånger ha skrivit under resintyg utan att har fått negativa testresultat. Läkaren döms till 1 års fängelse. Kring lunchtid idag så drog ett extremt regnoväder in över Kristianstad och skapade översvämningar på flera håll. Bland annat kallades räddningstjänsten till centralsjukhuset där en dagvattenledning blivit överfull och brustit, vilket orsakade en översvämning på godsmottagningen. Och så har vi kommit fram till vädret. Kommer det fortsätta att regna på? Ja, en hel del regn ska vi fortsätta vänta så här i alla fall i mellersta och i södra delarna av landet. På sina håll så kan det fortsätta komma ganska så stora mängder även under kvällen och natten. I norra delarna lite mer sol även om det fortsatt här också kan komma någon skur i kväll och i natt. In i morgon så är det också fortsatt en hel del regn som väntas här i södra delen av landet. Och det kan komma riktigt stora mängder även i morgon, så det får man vara beredd på. Tack för den rapporten, Henrik. Rapport är tillbaka med en längre sändning klockan 18.00 i SVT 1 på återseende.